Men går jag över ängarna där himmelen är vid, då säger mig ty händerna är tomma. Då säger mig frädes god i frädandens tid. Vem ger mig sitt hjärta som sitt hjärta som en glädje och en tröst, som en doft som ville lägga mig om kinden, att jag på mina stigar mot förgängelse för den yttersta grinden. Interess för den yttersta grinden.